Ja, nu tänkte jag göra visa här att jag var och besiktade lastbilen. Nu var det lite svag handbromsverkan, men för övrigt var det inga problem med det. Nu är jag någonstans långt bort i skogen och så ska jag bara hämta och göra rolig lite. Jag tänkte jag ska hämta fin nu då, kolla. Jag tänkte visa nu då först då, så här. Det är så roligt när man ska hämta någonting man har köpt och haft ett tag. Jag har inte hämtat det bara, det är ju det. Nu ska vi gå här och kolla. Nu ska vi kolla. Och där står frugan med röven rätt ut i skogen. De har ställt in den här. Hade de. Nu ska vi se om det är upplåst. Titta. Har ni sitt? Hur öppnar man den här? Så. Så liten kadett super. Hur rolig är du? Ja, nu ska vi starta det. Ja. Nu ska vi starta den där och försöka få upp den här på lastbilen, så ska vi åka hem sen. Jag ska göra lite mer strax, så ska ni få se när vi har tagit ut den. Fin. Bra. Nu, hon in. Yes. Ja, nu är ni inne. Kost. Magnus kommer nog ägarbyte i då. Ja. Ja, men då så. Ja. Men. Ja, men då har vi ju lastat också. Precis. Det har varit ett rykmoln det där, ja. Men. Ja. Gick ju bra i alla fall det. Gick ju bra som helst det. Ja. Kolla vad fin. Finigaste kadetten. Ja. Ja, den stängde. Ja. Nu är det lastat och klart. Spänt. Alla hjul. Allting är spänt. Jag är spänd. Frugan är spänd. Vad gör du? Hittar du blåbär? Ja. Är det mycket här? Hela skogen här är full. Tydligen. Skitmycket blåbär här. Är det det? Kanske vi ska man får smaka. Var de goda? Ja. Det var väl skoj det där. Här är skoj. Nu är det bara att köra upp. Nu är stängt. Nu ska jag bara lägga i säkerhetsspärrarna och sen bär väg hemåt. Ja. Så nu ska jag upp till bruksvallarna och hämta en talladega. Jag visar det. Vi hörs sen då. Hej då. Jag ska samla ihop mig förresten. Och åka hem så att jag får någon mat på bordet. Ja.